håller på att fylla igår. God morgon allihopa. Ja, nu blir det inga mer. Det är ändå bra som tar uppifrån, du förstår grejen. Ja, men annars har jag fått med fötterna. Du vill inte ha med fötterna? Vill du inte säga god morgon? Jo, god morgon. Pappa, det blir så där alltså. Wake up at your place. Wake up at mine. Same question always. I'm getting tired. We could have breakfast, counting your freckles, close to the west coast. How about that? Why don't we just get a place together? Mornings in our own bed, so much better. Balconies and bathtubs, what you want? Why don't we just get så har vi anordningen med också.
Är det kul att åka buss? Ja. Var är vi på väg då? Då till Markadonan. Markadonan. Det är torre med linjas. Made in Spain. Made in Spain. Men det måste ju finnas mer nästan. Like a dream. Och sack! Vet du vad? Men vi gör det nere vid stranden. För vi ska bada nakna så alla ser. Den är för att inte ramla. Mamma? Ja. Vilket stod glass du fick? Fast mamma fick störst. Är det bara grädde och jordgubbar? Glass också. Jag tror inte det. Är det? Du sölar på dig. Dags att lämna sanningen mitt i natten. Sån här stilstudie här, mamma. Det är så roligt att bli insommar. Oj, nu blir det natten. Nej, det är ingenting man lägger ut. Jo, man var med på allt. Går det bra att skriva? Nu åker vi. Klockan är 04:55. Hej då. Tack så mycket. Hej kompis. Mm. Nu får jag sova bredvid mormor när vi kommer hit, bara vi tre. Mm. Då sover du jämte Chloe. Sover jag själv hos Chloe, säger vi. Ja, hej då mamma. Vi ses nästa vecka. Ja. Vi ses på måndag. Ja. Dimman, det som varit i luften. Det blir sådär dimmigt, du vet. Good morning, sa han. Imorgon? Ja, det är klockan 5 på morgonen. Alla sover utan taxa på sömnen. Precis. Jag borde vara vaken till dig till. Pappa! Har ni med er allt nu? Mamma! Jo. Jag lilla. Hej då, Chloe. Hej då. Hej då. Ha det bra. Var försiktig så ses när vi kommer hem. Jag sover snarkar. Jag sover snarkar. Rosa helikopter ska flyga hem till dig. Klockan 6:30 på morgonen. Ja, du flyger. Klockan hur mycket? Nej, den är 6 tror jag.